Säkerhetskontroll. Säkerhetskontroll är när man går igenom olika funktioner på bilen för att se att den är säker att köra. När du kör upp kan de be dig att göra hela eller delar av säkerhetskontrollen. Därför är det bra att känna till och vara bekväm med alla delar. I den här videon kommer vi att gå igenom steg för steg vad du behöver göra för att kontrollera bilen både utvändigt och invändigt. Utvändig kontroll. Lampor och däck. Kontrollera belysningen. För att kontrollera belysningen ska du först sätta dig i bilen och slå på tändningen. I vissa bilar gör man det genom att vrida nyckeln ett snäpp. I andra är det genom att trycka på en knapp 1 eller 2 gånger. Reglera därefter ljuset. Ofta är det på den vänstra spaken eller till vänster om ratten. Auto betyder att lamporna anpassar sig efter omgivningen, vilket är bra när du kör för att hjälpa till att spara energi. Symbolen med de 2 lamporna betyder parkeringsljus. Och den sista symbolen med en ljuslykta betyder halvljus. Det är den vi ska använda när vi gör en kontroll, för att den visar halvljus, parkeringsljus och bakljus. Sätt även på dimljus genom att vrida vredet till den här symbolen. Slå på helljuset genom att trycka vänsterspaken ifrån dig. Sätt igång blinkers till höger genom att dra samma spak uppåt. Slutligen ska du sätta på backbelysningen genom att lägga i backen. På manuella bilar behöver du först trycka ner kopplingen för att kunna lägga i backen. Kontrollera belysning. För att kontrollera belysningen måste du gå ut ur bilen och titta. Fram till kontrollerar du halvljus, helljus, blinkers och parkeringsljus. Parkeringsljus kan vara svårt att se samtidigt som blinkers eftersom de sitter på samma ställe. Så det kan du kolla på sidan där du inte blinkar. Gå sedan vidare till sidan av bilen för att kolla att blinkers fungerar. Antingen sitter den lampan på sidospegeln eller i anslutning till den. Slutligen kollar du baksidan så att blinkers, bakljus, backbelysningen, dimljus och att registreringsskylten lyses upp. När det kommer till dimljus så ser alla bilar olika ut. Det ska finnas minst 1 dimljus bak på bilen. Men vissa har 2 bak och även 1 eller fler fram. Sätt igång blinkers till vänster och kontrollera samma sak på andra sidan av bilen, fram till, vid sidan och bakifrån. Sist men inte minst ska du kontrollera bromsljuset. Det gör du genom att komma överens med inspektören om att hen kollar bromsljuset medan du trycker på bromspedalen inne i bilen. 3 lampor ska lysa upp bak till. 2 vid sidorna där huvudljusen sitter och 1 uppe i mitten. Däck. När du kontrollerar däcken så är det 2 saker som du ska vara uppmärksam på. Mönsterdjup och lufttryck. Om inget annat anges så ska du kontrollera alla 4 däck. Mönsterdjup. Känn på däcken och i spåren. På vinterdäck ska spåren vara minst 3 mm djupa och på sommardäck minst 1,6 mm. På däcken finns ofta en klack, kallad slitagevarnare, som är 3 mm respektive 1,6 mm, som du kan leta efter och ha som riktmärke. Så länge däcken inte är slitna ner till slitagevarnaren så är mönsterdjupet godkänt. Lufttryck. Lufttryck kontrollerar du enklast genom att se på bilen från sidan för att kolla att däcken ser jämna ut. Är det väldigt ojämnt så är lufttrycket antagligen dåligt. Tänk på att främre däcket ofta är lite mer nedsjunket än bakdäcket. Och det beror på att motorn sitter fram och lägger mer tyngd på däcket.
Motorhuven. Motorhuven är fram på bilen där du kan kontrollera och fylla på vätskor som behövs för att köra bilen på ett säkert sätt. Det handlar om kylarvätska, spolarvätska, motorolja och bromsvätska. Om någon av vätskorna behöver fyllas på kan du köpa det på bland annat bensinstationer eller butiker som säljer biltillbehör. Börja med att öppna motorhuven. Det gör du oftast inifrån bilen. I den här bilen gör man det genom att dra i en spak snett ner till vänster från ratten. Det ser olika ut på många bilar, så se till att öva på din bil så att du känner dig trygg med hur man gör. Gå sedan ur bilen och öppna huven. Ibland kan det finnas en spärr som du behöver haka ur för att få upp luckan. Kylarvätskan hjälper till att hålla bilen i rätt temperatur. Öppna inte den behållaren när bilen är varm. Då finns det en risk att du får kokande vatten på dig. Om du behöver öppna den måste du låta bilen kylas ner innan du försiktigt öppnar den. Bilen signalerar ofta när du behöver fylla på kylarvätskan. Så det viktigaste är att du vet var man fyller på den. Spolarvätska är det som hjälper oss att hålla vindrutan ren. Behållaren har ofta ett blått lock. Ibland ser man nivån på instrumentpanelen i bilen. Om du har en äldre modell är behållaren genomskinlig så att du ser vätskenivån. Motoroljan kollas ibland genom att ta upp stickan som sitter i behållaren. Torka av den med ett papper och stick ner den igen för att se hur långt upp på stickan som oljan når. På nyare bilar har de tagit bort stickan och bilen varnar istället när du behöver fylla på. När det händer fyller du på oljan här. Bromsvätskan har ofta en gul symbol och brukar sitta nära bromssystemet. Försök att inte öppna och kolla i behållaren i onödan för att undvika att smuts och vatten kommer ner. Det viktigaste vid en säkerhetskontroll är att du kan visa var man fyller på vätskan om det skulle behövas. Invändig kontroll. Det första steget i en invändig kontroll är att sätta dig bekvämt. Sätt sedan på den första tändningen genom att trycka på knappen en gång eller vrida nyckeln ett steg. Ställ därefter in backspegeln och sidospeglarna. Ryck i bältet för att se att du får motstånd. Sätt på dig bältet så nära kroppen det går och se till att det inte är vridet. Ta av dig om du har en tjock jacka eller mycket kläder på dig. Sen kan du testa tutan. Efter det ska du kontrollera att vindrutetorkarna fungerar fram till. Det gör du genom att dra upp eller ner spaken till höger. Kolla även att vindrutetorkarna fungerar bak till. Det gör du genom att vrida eller trycka på sidan av samma spak. Om du blir ombedd att kolla spolarvätskan så gör du det genom att trycka höger spak mot dig för att se om det faktiskt kommer spolarvätska mot rutan så att du kan rengöra med vindrutetorkarna. Trycker du spaken ifrån dig kommer det spolarvätska på bakrutan. Fläkt, AC. För att kolla att fläkt och AC fungerar så börjar du med att sätta fläkten på max. Fungerar den kommer du både höra hur den sätts igång och känna att du får luft på dig. Tryck sedan på defrost för framrutan. Då hör du att en fläkt drar igång, men du kan också känna med handen längs framrutan. Därefter trycker du på defrost för bakrutan. Där kommer du inte höra någonting eftersom det oftast är värmeslingor i rutan. Om knappen lyser så fungerar det. Tänk på att du måste sätta i andra tändningsläget eller sätta på bilen för att det ska fungera att kontrollera defrost på bakrutan. Du kontrollerar temperaturen på fläkten genom att vrida på reglage likt de här. Styr- och bromsservo.
För att kontrollera att bromsen fungerar börjar du med att pumpa bromsen med foten för att bygga upp ett tryck tills pedalen blir stum. Bromsa hårt och behåll trycket på bromsen medan du tar tag i ratten och vrider den kraftigt åt sidan, samtidigt som du trycker ner kopplingen för att starta bilen. Om styr- och bromsservo fungerar som det ska, så kommer bromsen sjunka ner och ratten släppa efter så det går lätt att vrida den. Slutligen kan du testa bromsen genom att köra långsamt och bromsa bestämt. Om bilen stannar så fungerar bromsen. Parkeringsbroms. För att kontrollera parkeringsbromsens funktion så lägger du i parkeringsbromsen. Försök sedan att köra långsamt framåt eller bakåt beroende på hur du står parkerad. Om bilen inte rör sig så vet du att parkeringsbromsen fungerar. Det var alla steg i en utvändig och invändig säkerhetskontroll. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.